Bant här är 15. Ja, min kära publik, vad säger jag om det där? Nico Peterson, VD för Rayer Athletics, springer in Pantreturen. Vilken enorm prestation av hela Pantreturlaget. Det där ser man inte särskilt ofta. Och vi adderar 6 poäng till poängtavlan. Och Tyresö har nu chansen på en extra poäng. Jakob Gorecki gör sig redo. Det är inte alltid lätt att hålla i bollen när det är sånt här underbart sommarväder. Men Filip Julin är duktig på detta. Och Jakob Gorecki lyckas med extra poängen. Vi skriver 14-10 på resultattavlan. 10-41 in och Tyresö sparkar nu av bollen. Vi har nummer 56, Rickard Liljestrand, som jagar ner spelet bakifrån. Ett utomordentligt bra spel. Ändå en duglig retur av Örebro som jobbar sig fram till den 25:e yardlinjen, 26:e till och med. Och spelar nu första försöket. Där försöker Örebro springa till sidan. Det blev inget med den saken. Vi har nu andra försöket och 14. En förlust av 4 yards. Ingenting man hoppas på när man springer med bollen. Men vi får se om Örebro hittar på någonting här. Andra och 14. Misslyckat passningsförsök. Vi spelar tredje försöket och 14.
Nu hoppas vi att detta inte är något allvarligt med Kasper Wedberg. Vi har en skadetimeout och behöver se till att Kasper blir omhändertagen på korrekt sätt. Det kommer vara fjärde försöket när vi kommer tillbaka. En liten rolig anekdot från första mötet mellan Örebro och Tyresö som ägde rum alltså 1998, a few years back som vi brukar säga. Den första superseriepoängen gjordes då på en interception av Jonas Dahlberg faktiskt. Och hans storebror Staffan är tränare i föreningen och är här och tittar idag. Så vi får ta med oss den lilla händelsen och nu tittar vi på fjärde försöket. En fin spark från Örebros nummer 7 och det blir ingen retur på den där. Tyresö tar över bollen på egen 35:e yardlinje, första och 10. Emil Knutsson gör det han gör bäst. Springer med bollen och tuggar på yards. Där får vi 5 försök av 4. Och vi spelar då andra försöket och 6. Knutsson springer med bollen igen. Det är tredje försöket och 1 yard. Eftersom Filip Julin har spelat fotboll i nästan 70 år så har han sett allt som går att visas. Och han behåller påpassligt bollen själv där, flyttar kedjan och vi har första försöket och 10. Numera på Örebros planhalva. Örebros defensiva linje lät sig inte luras denna gång. De är stora, starka, snabba och påpassliga och lyckas stoppa Filip Julin. Andra försöket och 7.
Ja, det är svårt att spela försvar när man har en quarterback som kan skutta runt på det sättet som Filip Julin gör. Mycket tjusigt så hoppar han fram. Fyra nya försök. Bollen är nere på den 16-yardlinjen. 16-yardlinjen. Vi spelar första och 10. Ja, vi har Värmlands stolthet, Josef Nguso, som lyckas nästan hova in den här passningen. Dock är det flagga på spelet. Och man kan gissa att det är en passningsstörning. Vi får se vad domaren säger här. Passningsinterference, försvarande lag nummer 11. Bollen läggs på andra yardlinjen, automatiskt första försök. Andra yardlinjen och första och goal som sagt. Den här gången fångade Josef bollen utan problem. Den förflyttades fram en yard ungefär och vi spelar andra försök. Ja, vi har en touchdown Tyresö. Filip Julin springer in bollen på egen hand. Och vi adderar 6 poäng så här långt. Jakob Gorecki som har varit säkerheten själv här ska sparka extra poängen. Och lyckas vi med det adderar vi en poäng till. Till 21-10. Men det återstår att se. Örebro tänker göra sitt för att förhindra att detta sker. Ja, 100% med sina PATs denna fantastiska lördag dag. 5:40 på uret och det står 21-10. Kickoff Tyresö. Vi påminner om swishnumret 1-2-3-4-19-89-90. Swisha. Ni kanske var kloka nog att ha fast elpris och ha lite pengar över. Då kan ni passa på att skänka ett par av dem till ungdomsverksamheten. Och då märker ni till exempel med junior på er gåva. 1, 2, 3, 4, 19, 89, 90.
Nummer 24 före Bro, Marcus Persson, fångar bollen. Dock finns inte så mycket utrymme att springa framåt. Han tar sig fram till den 18:e yardlinjen. Och nu startar Örebro sitt anfall. Och se om de kan få igång sitt offense här och flytta bollen framåt. Första 10, Örebro. Ja, vi har quarterback Trevor Vassey som rullar ut. Nummer 51 är Malcolm Johansson som fångar nästan honom och förhindrar att spelet går fram. Andra försöket och 10. Vi har ju två bröder i Örebro, båda med namn Lindius. Det här var lillebror Jesper som fångade bollen. En supertalang i wide receiver-kretsar. Tjusigt spel. Vi spelar tredje försöket och 9. Ingen passning som gick fram, dessvärre för Örebro. Nu spelar vi fjärde försöket och sin vana trogen så kommer Trevor Vassey att vara den som pantar. Och i normala fall så brukar man inte chansa här utan man ser till att få bollen så långt ner på Tyresös planhalva som möjligt. Flaggan kom tidigt. Det betyder allt som oftast att en defensiv spelare förmodligen har ställt upp i den neutrala zonen. Det får man inte. Men domare Teomandeke kommer att reda ut begreppen. Illegal formation. Fyra man i bakfältet, sparkande laget. 5 yards bestraffning på slutet av språnget. Första försök, Tyresö. Ja, det var härligt att höra med Tyresö-öron att så inte var fallet. Det var som felaktig formation. Och Tyresö tar nu över bollen. Det är tredje kvarten, 4:34 på uret. Och efter att våran fantastiska umpire Rodrigo Ferrada Montesino har mätt ut straffet så kan Tyresö starta. Första 10. Gustav Skeppner springer med bollen. Blir resolut stoppad av Örebros D-line. Vi spelar 2:10. Ja, vi flyttar bollen ungefär en yard. Det är 3:09.
Ja, vi får ett hårt tryck av Örebros D-line, bland annat av Sebastian Nilsson, nummer 9. En extremt talangfull ung defensiv linjeman som har många år kvar i Superserien, landslag, att spela. Fjärde försöket och 9. Ja, Örebro tar över bollen på sin egna 30:e yardlinjen, första och 10. Vi har Timmy Göransson som springer med bollen, men blir resolut stoppad av Tyresus nummer 48, Ivan Krovic. Ja, Timmy Göransson och Tyresös egna Emil Knutsson var länge ett radarpar i herrlandslaget. De springer likadant, hårt och fast. Detta är även så denna gång, tredje försöket och 3. Herr Göransson springer snabbt och förflyttar kedjan. Vi har nu hamnat på den 41:a yardlinjen, första och 10, Örebro. Ja, vi har Johannes Lindeus i Örebro, superstjärnan som utmanar nummer 28 i Tyresö. Rufai Khalifa. En mycket spännande match som ser ut att vara jämn när de får utmana varandra. Misslyckat passningsförsök ger oss andra försöket och 10. Ja, där fick Tyresö väldigt fin press på kuben i Örebro, Trevor Vassey, som ändå lyckas hålla bollen inne i spel. Vi spelar 3:e och 10.
Passningen som inte gick fram. Vi spelar fjärde försöket. Efter ett misslyckat passningsförsök. Örebro har haft lite problem att få tillbaka bollen riktigt ordentligt där till sin panter. Den åker lite längs med backen. Det gör att det är svårt att hinna med. Tyresö är påpassligt där. Hade lite tur att det inte blev någon flagga på det här spelet. Men vi tar över bollen på egen Tyresö 40 yardlinje. Första och 10. Misslyckat passningsförsök. Vi spelar andra och 10. Felaktig bollstart, anfall lag nummer 69. 5 yards bestraffning, fortfarande andra försök. Ja, vi har en bestraffning på Tyresö. Det kostar dem 5 yards. Det är en för tidig start, vilket betyder att vi nu spelar andra försöket och 15 på Tyresös egna 35 yardlinje. Det är sådana där bollar man brukar vilja ha fångat när man tittar på filmen dagen efter match. Dessvärre gick det inte vägen den här gången. Vi spelar 3:e och 15. Det är alltid spännande när domarna diskuterar. Det ser ut som att vi har en fasthållning på Tyresö. Och nu väntar man om det kan vara något ytterligare regelbrott eventuellt. I annat fall torde Örebro som gjorde ett fint defensivt spel vilja få ett fjärde försök här. Vi väntar på domare Theo Mandocchi och får ett svar alldeles strax. Fasthållning, anfall lag nummer 77. Bestraffningen avstås. Får spela fjärde försök.
Ja, Emil Knutsson, han har varit med förut. Där går vi lågt. Och så även denna gång. Ett mycket fint stopp. Och Örebro tar över bollen på egen 19 yardlinje. Det är 33 sekunder kvar av tredje kvarten. Ingen stress för Örebro, men en bra drive här skulle nog vara bra för matchbilden. Första 10. Vi flyttar fram bollen 5 yards på det där spelet. Tror vi i alla fall. Och vad som händer här är att det är fjärde kvarten. Det är vad signalen betyder, så nu byter vi planhalva. Återigen. För er som vill swisha, tar ni fram telefonen och swisha till 1, 2, 3, 4, 19, 89, 90. Ni kan själva bestämma vad ni vill skänka pengar till. Kanske är det så att ni tar bussen till jobbet och inte åker bil och har väldigt mycket pengar över. Då tycker jag att ni ska göra slag i saken och stödja verksamheten i Tyresö RC med en liten gåva. Det behövs. Mycket bra verksamhet sker här nere på Tyresövallen i veckorna. Framförallt i juniorverksamheten. Så stötta gärna dem. Swish nummer 1234 19 89 90. Hoppsan hoppsan, som man brukar säga. Vi har nummer 51, Malcolm Johansson. Och även nummer 95, Malcolm Engström. De går under namnet Malcolm och Malcolm och presterar fint tillsammans. Vi har fjärde försöket. De trycker tillbaka bollen ända ner på Örebros egna 50-yardlinje. Nu är det inte festligt att vara panter, hörrni, för nu står han nästan på bakre mållinjen. Nico Pedersen, han gör inga misstag här inte, säker som få, fångar bollen och ser till att Tyresö nu med kontroll har bollen på Örebros 37:e yardlinje. 21-10, 11-01 på uret. Ja, det finns få saker som kan glädja en gammal farbror som mig själv än att se när Max Lindvall, nummer 32, springer in bollen på detta fina sätt. Han är inte den längsta killen på rosten, men han har nog störst hjärta.
Vi spelar 27-10 och Gorecki satsar på att gå 4-4. Ingen problem även denna gång. Vi lyckas få in bollen. 28-10, 10 och 54 på uret. Ja, både Tyresö och Örebro är väldigt aktiva på sociala medier. Jag råder publiken att gå in och kika på respektive hemsidor, följa lagen på Twitter, Instagram och alla andra plattformar som ni gillar. Jakob Gorecki gör sig redo för att sparka av igen. Örebros nummer 24 och nummer 2 returnerar. Nummer 2 i Örebro, Eric Murphy, returnerar bollen. Det går ett rykte i Närke om att Eric tycker att han är den snyggaste tvillingen av de två. Vi har ju även Josh Murphy som även spelar här idag. Ja, om man nu ska välja någon spelare man inte ska stå ensam med så skulle jag inte välja Modi Jamal. Han är stor, stark och kan knäcka dig på mitten om du inte passar dig. Nu är det tur att kuben i Örebro är stark och ståtlig. Ett misslyckat passningsförsök leder oss fram till tredje försöket och 10. Oj, oj, oj. Det blir vilt kalas ikväll hos familjen Elving Johansson. Först var det lillebror Erik som tog en interception och nu var det storbror Sebastian som kliver in och tar en interception. Två stycken, två bröder. Tyres ut över bollen på egen 37:e yardlinje, 10-26. 28-10 är poängställningen just nu. Ja, nummer 9 i Örebro, Sebastian Nilsson, är ingen som man kastar bort med lätthet. Det såg vi på det här spelet. Han stoppar nummer 16 i Tyresö, Carl Lundberg.
står att Filip Jönsson kommer flygandes, då lägger man sig gärna ner för att skydda sig. När man använder hashtag smälla i alla poster man ger, då vet man att kontakt är någonting som man favoriserar. Tyresö spelar tredje försöket och 9. Mycket bra spel av Örebro här som ser till att Tyresö inte får fram bollen. Det är fjärde försöket och Tyresö väljer att plocka in sitt punt-team för att försöka få ner bollen så långt ner på Örebros planhalva som man kan lyckas med. Bak skickar Örebro Eric Murphy, den snyggare tvillingen, eller återstår att se. Jag tror att Josh kanske har eventuellt en synpunkt i ärendet. Nåväl, båda två duktiga fotbollsspelare. Fjärde försöket, Tyresö. Timeout. Tyresö. Tyresös första timeout i halvleken. Under en timeout så här hinner man ju nästan springa bort och köpa lite gott kaffe. Fylla på med en bulle, en varmkorv eller någonting annat smarrigt som man kan hitta i vår fantastiska kafeteria här på Tyresövallen. I annat fall så är det alltså åter fjärde försöket. Det är ingen snack om att Tyresö försöker panta bollen och man skickar bak Jakob Gorecki för att sparka. Ja, Örebro satsar på att blockera den där och det gjorde man nästan. Mycket bra spel av Örebros nummer 22, Jonathan Armedaris, och 24, Marcus Persson. Nu tar Örebro över bollen på Tyresös 48:e yardlinje. Offside. Försvarande lag. Hela defensiva linjen. 5 yards bestraffning. Fortfarande första försök. Ett snabbt spel framåt. Det räcker. Ibland behöver man inte kasta långt för att flytta kedjan. Vi har första och 10. Örebro. Nu är bollen på Tyresös 38:e yardlinje.
För tidig start, anfall lag nummer 3, 5 yards bestraffning, fortfarande första försök. Ja, det finns en anledning till att Malcolm Engström har spelat i landslaget en väldigt massa gånger. Även i klarat av CFL-uttagning och annat. En fin säck på kuben. Nu spelar vi andra försöket och 25 yards cirkus. Ja, när Johannes Lindeus springer en skinny post på det här sättet, då gäller det att inte släppa insidan, för då fångar han den allt som oftast. En fantastisk fin kombination mellan Örebros QB Trevor Vassi och Sagda Lindeus. Första och 10 Örebro. Ett misslyckat passningsförsök ger oss andra och 10. Bollen är kvar på 15:e yardlinjen. Bro springer med bollen, kommer dock inte särskilt långt, faktiskt ingenstans kan man säga, annat än lite i sidled då möjligtvis. Tredje försöket och 10, 5 och 26 och klockan rullar. Ett fantastiskt spel av nummer 18 i Tyresö, Marcus Rindmyr, som lyckas avvärja det där försöket. Örebro. Örebros första timeout i halvleken. Perfekt. Vi har en timeout. Nu hinner ni. Om ni raskt springer ner till kafeterian hinner ni köpa upp de sista sakerna som finns där nere. Smarja, bullar, korvar, gott kaffe. Kanske finns någon som vill ha en läsk i denna värme, vad vet jag. Men stöd gärna föreningen genom att gå att handla. Alternativ swishad på nummer 1-2-3-4-19-89-90. Swish 1-2-3-4-19-89-90. Märk gärna vad du vill att pengarna ska gå. Nu väntar ett spännande fjärde försök här nere. Vad gör Örebro? Kommer de att försöka göra poäng eller sparkar vi bollen? Om jag får gissa så kommer de att försöka göra 6 poäng på just det här spelet. Timmy Jarason i backfield. Erfaren som få.
Ja, det där gick inte som Örebro önskade. Ett bra försvarsspel. Och har man Malcolm och Malcolm efter sig, då är det inte lätt att passa bollen. Tjusigt försvarsspel, särskilt av den defensiva linjen i Tyresö. Nummer 18 springer fram bollen. 6 yards, andra och 4. Ja, jag har sagt det förut och jag säger det igen. Nummer 16 i Tyresö, Carl Lundberg, kan vara den bästa talangen på running back-positionen som Tyresö har haft någonsin. Som Sverige har haft någonsin, vad vet jag. Oavsett så var det en fantastiskt fin löpning av nummer 16. Carl Lundberg som springer in 34-10. Och nu är Mr. Gorecki, Mr. 100% framme för att försöka ett femte PAT. Ibland blir det inte som man har tänkt sig, men Jakob Gorecki är professorn i special teamspel. Han plockar rådigt upp bollen och passar den vidare. Och det där räknas ju som en passning dessutom, så nu har han sparkat in 4 och passat in för 2. Alldeles utmärkt sett ur Tyresögon. Då skriver vi in 2 poäng till om domarna är nöjda med det här eller om de har synpunkter i ärendet. I så fall skulle poängen skrivas till 36-10. Återstår att se. En flagga. Okay. Vi har otillåten mottagare neråt fältet. Anfallande lag. Kommer resultera i 5 yards bestraffning. Spelar om försöket. Ja. Så där blir det. Man får inte skicka ner vem som helst ner för fältet. Det var ju nummer 56. Rickard Liljestrand som fångade bollen. Och det gäller att ha rätt nummer för rätt passningsmottagare. Så nu de där 2 poängen finns alltså inte. Utan nu är det en 5-yards bestraffning. Bollen flyttas bak lite. Och med tanke på den benstyrkan som Gorecki har så är det inget större problem faktiskt. Men bra för Örebro att ha möjligheten att blockera den här sparken och inte få 2 poäng på tavlan så att säga. Då får vi väl säga att han är 100% igen nu då. 5 för 5, Jakob Gorecki. Benet från Söderort. Bra sparkat, bra blockerat av alla på PAT. På
Poängen, ställningen är 35-10, 4-0-4 på uret. Och nu börjar tiden bli lite knapp för Örebro. Men i Närke så kämpar man, man sliter och man jobbar alltid. Så att de kommer göra sitt yttersta för att komma tillbaka in i matchen. Ja, där såg det ut som en Tyresö-spelare kom in sent. In i det som brukar kallas för högen. Det finns en skaderisk med det. Sen blev lite gruff och domaren kastade sin flagga. Vi får se vad han har att säga här. Efter spelet, personligt regelbrott. Sparkande lag nummer 29 dyker in i spelarhögen när bollen är död. 15 yards efter slutet av spelet. Första försök. Det är Marcus Jonsson som drar på sig det där regelbrottet. Personligt regelbrott är belagt med 15 yards bestraffning. Får man två sådana är man faktiskt inte välkommen in på banan igen. Så att det gäller att vara lite försiktig i de delarna. Nu har Örebro bollen och det är första och 10 från Tyresös 44 yardlinje. Ja, nu väljer man att springa med Timmy Göransson här och ta fram 2 yards. Med så lite tid på klockan så kan man fundera lite över det kanske. Men Örebro har säkert en alldeles utmärkt plan. Det är 2:a och 8. Ja, det där är kusligt nära 4 nya försök. Det blev dock inte det. Det är tredje försöket och knappa 1 yard. Otillåten mottagning åt fältet, anfall lag nummer 77, 5 yards bestraffning, fortfarande tredje försök.
Ja, vi har ju nummer 28. Vi sa tidigare att det skulle bli en intressant match. Rufai Khalifa. Mästerrekryterare Noguri Jimide hittade denna fantastiska diamant i den finländska, på den finländska sidan. Och verkar vara en alldeles utmärkt rekrytering för Tyresös backfield. Fjärde försöket. Örebro valde att sparka bollen. Nu är det 2 minuter och 9 sekunder kvar. Den där driven kostade 2 minuter. Och nu har vi Tyresö som med en ganska god gissning kommer att springa med bollen. För att få klockan att rulla. Det var ett misstag mellan quarterback och running back som gjorde att nummer 9 Tyresö, trotjänaren Ted Eriksson, fick springa själv. Och då kunde Örebro påpassligt slå lös bollen och får ytterligare chans denna gång från Tyresös 22 yardlinje. Första 10 Örebro. Ja, om man vill titta på linjespel och se en duktig linjespelare så kan man titta på nummer 77 i Tyresö. Han heter Robin Svalin. Han är en vansinnigt duktig offensiv linjeman. Han är jättebra tackle, fantastisk guard, ännu bättre center. Och han är inte helt dålig på den defensiva linjen här. Man får beundra nummer 7 i Örebro, Trevor Vassey, som lyckas få iväg en sån precis passning hela vägen ner för fältet för denna fantastiska TD. Det är Jasper Lindeus som fångar den och ger 6 poäng till på Örebros sida av resultatlistan. Och nu får vi se om nummer 22, Jonathan Armaderes, lyckas sätta extra poängen. Det där passningsförsöket gick inte Örebros väg. Och vi stannar med resultatet 35-16. Det är 1:46 kvar av matchen. Frågan är nu om de ställer upp och gör det som kallas för en onside kick. Och försöker sparka bollen. Den behöver endast gå 10 yards. Gör den det är den... möjligt för alla att återta, och det är ju det som är hela syftet om man i Örebros fall försöker återta bollen. Om Tyresö i så fall kan lägga sig på bollen eller fånga den så kommer man att kunna sätta in sitt anfall igen. Framme vid bollen har vi Joel Isaksson som kommer att... Var den som sparkar.
Nummer 88, Edvard Strid, försöker att avancera bollen framåt. Detta i denna situation när det är 1:36 kvar. Vi har Tyresös anfall, 1:10. Örebros D-line spelar fortfarande stenhårt. Det fick Tyresös QB erfara. Vi spelar 2:11. Tredje försöket och 8. Tyresö kommer ett par yards på det här spelet. Vi spelar 4:e. Och klockan rinner ut. Det betyder att matchen är slut. Och Tyresö vinner seriepremiären mot forna svenska mästarna Örebro Black Knights med 35-16. Då har vi i vår lilla kommitté här uppe utsett matchens spelare för respektive lag. Och för Örebro Black Knights så finns det inte speciellt mycket att fundera över. Det är nummer 7, Trevor Vesey, quarterback. Förtjänstfullt spelat trots stort tryck från Tyresös defensiva linje. Och för Tyresös räkning har vi nummer 2, Filip Julin. Stort grattis till båda två. Väl kämpat av båda lagen. Alltid härligt att ha Närkes stolta lag här på besök. Och det kommer fler chanser för repriser. Stort tack till publiken för idag och alla som är här. Vi håller tummarna för att ingen har några bestående skador och att vi kör vidare nästa vecka igen. Tack så mycket. Hej då.